the sunlight fades. Then you find a quiet room, and all the shades. Jag har inte jobbat med kammarmusiker förut. Jag uttryckte min bekymran över att ja, men det är inga elgitarrer med. Och då sa Hans Ek, som jag jobbade med för några år sedan, med Folkoperans orkester. Ja, men herregud, stråkar kan ju verkligen låta elektriskt. Och här är det liksom tider att passa, ordning och reda och... Jäklar alltså, det här är inte vanligt. Jag insåg inte vilken intensiv turné man skulle ut på. Om jag hade vetat för mycket så hade jag nog inte vågat säga ja. Det är världsartister, världsmusiker. Så att jag är jätteglad att få glida med på ett hörn. Nothing is wrong. Beautiful but myself and I are feeling kind of empty, 'cause I can't hide. Beautiful, but why? Utan dig som jag framför nu med Musica Vitae, en låt som min pappa Gunnar Hofsten har skrivit, och det är väl hans största hit. För mig var det självklart att jag ville ha den på repertoaren här nu. Med dig tycktes jorden vara så underbar. Men utan dig finns inga drömmar kvar. Jag tror att han hade älskat den här orkestern. Han har varit väldigt glad och stolt. Jag vet. Let the best man win. It's the chance of your life. Let the game begin. The start to roll in the dice. Let the best man win uppkom under tiden när Loket och Bingolotto var väldigt stort. Det är ju en poplåt, om man säger, som blev ganska bra. Nu är jag ganska trött på den, och därför är det väldigt kul att ändå kunna göra den fast i ett nytt sammanhang och med nya musiker och nya arrangemang. Let's roll and let the best man.